Vad var det som gjorde att du började spela curling? Den klassiska, farsan spelade curling. Jag hade spelat i några år innan jag varit indragen i det, så att säga. Men det kan väl inte räcka att farsan spelar curling? Det måste vara något som lockat just dig. Alltså det räckte nog för att börja. Sen visade det sig att jag var rätt okej på att spela curling och var där ganska ofta och tränade rätt mycket. Mm. Men konkret, vad är det som är kul? Vad är det som är kul med curling? Alltså, det är mycket. Det är taktiken. Och liksom spela det taktiska spelet är ju väldigt roligt. Men för att lyckas med det så kräver ju viss skicklighet i stenleveranser och så vidare också. Så att, stenleveranser, det är när du glider iväg med stenen? Ja, precis. Gör sliden så att säga. Och det är väldigt, väldigt mycket fingertoppskänsla för att göra de här centimeterplaceringarna. Men vad kan du göra då med fingertopparna när du skjutsar iväg stenen? Alltså, all känsla och liksom en stor del av utfallet på stenen kommer ju just i släppögonblicket. Hur du behandlar stenen exakt då det tillfället, förutom farten du har i sliden. Och vad är det värsta misstag du kan göra då? Det finns en del misstag man kan göra. Man kan trycka stenen i sidled åt något håll. Du kan trycka på den för mycket fart. Du kan som hocka den lite grann så att den får alldeles för mycket curl och så vidare. Och det kan bli för hårt också kanske? Det värsta är väl att stenen beter sig på ett sätt som är svårt att förutse för sopare och skipper. För det är egentligen soparna som får till det? Ja, delvis. Och man vill ju ha ett kontinuerligt släpp så man kan förutse hur stenen kommer bete sig vid vissa farter. Du har slutat spela curling, vad jag har förstått? Jajamän, jag gick över till mediedelen istället och försöker leverera curling till de som vill titta. Du filmar curling, vad är det som är kul med det då? Det är nästan mycket mer som är roligt med det än att spela det på sig. Det är så mycket tekniska aspekter och nörda ner sig i och man får resa mycket och träffa roligt folk. Och det är fortfarande schack på isen? Det är fortfarande schack på isen i allra högsta grad.